Klart för presentation i lätt mellanvikt 69 kilo. Efter att åka titta till Emma Boxen Stockholm med Obi. Och i den blå hörnan har vi en gäst från Sankt Petersburg, Ryssland. Han gör sin professionella debut i afton och heter Vladimir Galimov. Och i den röda hörnan på den vänstra sidan har vi en boxare som boxade på hög nivå under många år i Uganda. Ett land som har producerat ett stort antal skickliga boxare. Han har boxats en match i bara överkropp som professionell alltså. Han har vunnit den på knockout. Han heter Michael Ekström Ovin.
Thank you.